Hej, jag vill börja med att tacka dig för frågorna du ställer om framtiden och vår framtida jobbpolitik. Tyvärr är jobbkrisen här. Tyvärr har regeringen Reinfeldt missat chansen att ta tillvara på de goda tiderna. Nu står vi mycket sämre till när lågkonjunkturen är här på grund av den borgerliga regeringen. Nu är det till och med så att de små företagen har fått det mycket svårare och en dyrare tillvaro. Precis motsatsen är vad man lovade. Regeringen Reinfeldt, som vi ser det, står helt handfallen inför den situation vi har. Och det kommer att behövas en helt annan politik att möta framtidens utmaningar. Som jag ser det ska svensk arbetsmarknad stimulera till utveckling och nya möjligheter, och inte leda till utslagning. Din fråga handlar om jobben, tillväxten och tryggheten. Och i det alternativ vi presenterat så avsätter vi 1,5 miljard nya pengar som ska finnas där för att möta varselvågen. Vi vill investera i utbildning, kompetensutveckling för alla de som